Tandläkarvillan i Vellinge är praktiken med det lilla extra. Vi designar dina tänder och kan ge dig ett vackert leende. För oss är hög kvalitet ett måste och vi har både allmän tandvård och specialisttandvård under samma tak. Vi utför kosmetisk tandvård och implantat. Atmosfären är lugn, trivsam och familjär. Och i vårt väntrum har olika utställare sina alster till beskådan.